Programmet presenteras av Hypers Sportsbook. Hyper.com. God morgon och varmt välkomna till dagens avsnitt av Hockeymorgon. Hockeymorgon är programmet där vi snackar ner det senaste och hetaste från hockeyns värld. Idag är det fredag och det är faktiskt inte vilken fredag som helst, utan vi har NHL på besök i Stockholm. Och det kommer vi prata en hel del om i dagens program. Vi har också med oss många härliga gäster i studion och vi börjar med att säga varmt välkommen till Leifby som är tillbakabjuden efter förra veckans debut i Hockeymorgon. Hur känns det? Otroligt att jag fick komma tillbaka. Ja, kände du att du gjorde bra ifrån dig? Två plus. Du kör liksom stigande formkurva. Ja, jag ska upp på starka två plus idag. Ja, snyggt. Men säsongen är ju lång, så att det är slutspelet man ska vara som bäst, har jag hört. Så är det. Så är det. Och varmt välkommen hem till dig, Simon. Du är väldigt återkommande här i panelen. Jajamän, tack ska du ha. Är du pigg? Nej, det är som vanligt. Ja, men bra. Det är skönt att det är som vanligt. Ja, ja. Lite segstartar, men vi kommer igång. Härligt. Och varmt välkommen säga även till Viaplays expert Mattias Nordström. Tack så välkommen mycket. Välkommen hit. Kul att vara här. Ja, men härligt. Vi är jätteglada av att ha dig här. Du har ju en lång och gedigen och meriterande karriär. Över 900 matcher i NHL och ett VM-guld med Tre Kronor. Bland annat och lagkapten även i 6 säsonger. Hur är den här helgen för dig när NHL är här på besök i Stockholm? Det är kul för många gamla ansikten. Möjlighet att träffa runt omkring det här hockeyvärlden när vi är spelare som man... Jag som borde ha koll är så att jobbar han för dem nu? Och det de kan scouta, det är assisterande tränare och de många en trappa upp och som både sportchefer och rådgivare. Så att väldigt roligt. Och sen samtidigt så är då NHL spelarfacket här, där det är också för detta spelare. Och för första gången när jag var med, eller andra gången, då är det NHL Alumni Association då, som jobbar med andra väldigt viktiga frågor för gamla eller före detta NHL-spelare som kan få hjälp efter karriären som deras största fokus. Så de träffar jag också. Så att väldigt många ansikten som jag inte sett på länge. Just det, jättespännande. Vill du bara berätta lite mer om den här NHL Alumni? Hur ska vi översätta alumni? Men det är väl sån här... Gamla spelare. Gamla spelare. Ja. Och efter karriären var utmaningarna som finns... Tyvärr är det ju spelare som hamnar allting från i alkohol, drog, spelberoende, psykisk ohälsa där inte det här skyddsnätet finns. Och framförallt för de spelarna som kanske 60, 70, 75 års åldern som inte har råd och möjlighet att få den hjälp de behöver för att... leva ett värdigt liv här i slutet. Och de har ju varit med och byggt upp den här ligan för min generation och vi har väl förhoppningsvis fortsatt och byggt upp NHL till de spelare ser på isen idag, vad de kan ta del av. Så att här tycker jag är ett viktigt arbete som den här NHL Alumni Association genomför. Och där är ju en gammal lagkamrat till mig, Glenn Healy, gammal målvakt, som är då ansvarig för det här att sätta ihop det. Och nu fokuserar man på Europa, att få i Nordamerika finns det här etablerat med att det finns kontaktpersoner även då i Europa. Så att om man behöver hjälp så ska det finnas nära till hands. Får jag fråga, är det spelare som slutar nu man hjälper eller är det spelare som slutade för 20 år sedan? Både och. Men man märker, det svänger lite. Om vi tittar för de som har slutat för 20-30 år sedan, då kan det vara allt från att man inte har boende längre och bor på gatan till nuvarande spelare som precis lagt av, så har det väl svängt från då problem med alkohol till drogmissbruk och mental ohälsa. Det har varit pratats mycket tidigare om de före detta fighters som hade den rollen där med självmord och frågorna kring hjärnskador från då hjärnskakningar och så vidare. Så att ganska brett även då att hjälpa familjer om man har problem i familjerna, att hjälpa individerna.
Ja, men väldigt viktigt ämne och glad att du tar upp det här idag, och det finns verkligen tillfälle att prata mycket mer om det här, för att jag tror att det är ett väldigt utbrett problem, eller uppenbarligen så är det som vi behöver liksom diskutera öppet i alla möjliga kanaler, och vi får säkert tillfälle att återkomma till det. Men du var ju också kommentator på matchen igår, liksom med din professionella roll där på Viaplay. Vad tyckte du om den matchen då mellan vilka var det, Ottawa och Detroit? Ja, men det var en bra match, framförallt tidigare när de började med NHL i Europa, då fick vi se dem på försäsongsmatcher där man egentligen, som jag tyckte då, som spelare inte fick valuta för pengarna riktigt. Därför det, försäsongen är ju till för att testa och många spelare och varva upp till den här långa säsongen börjar. Men nu får vi ju se dem när de är 15-16 matcher in. Nu är det viktiga poäng de spelar om, och de har, om man säger, värmt upp på riktigt. Och det är väl det jag tycker är kul, att de kommer till Europa. Man får se när de är i hög form, och det finns lite andra intressanta saker att följa. Det har ju börjat bli i tabellställningarna. Det är individer, om vi tänker på William Nylander som har en poängstrik att hålla vid liv. Och då blir det, tycker jag, mer intressant att se de här matcherna. Så igår levererade de. Jag tyckte det var bra hockey. Ottawa tog en 4-0-ledning, Detroit kom tillbaka, gjorde 4-4 och sen avgjordes matchen med 2 sekunder kvar på övertid. Så att, jag tycker det representerade en bra NHL-match. Det var underhållning hela vägen. Jag blev verkligen på dramatik. Mm. Du, det är ju sällan ni jobbar, att ni är på plats på matcherna, i och med att det är bort i Nordamerika. Hur var det att ni är på plats och ser matchen? Ja, det är överlägset faktiskt. Så i fjol var jag i Tammerfors med Niklas Holmgren, och vi gjorde den här Colorado Columbus, spelade där, och sen har vi haft förmånen under hockey-VM. Och när man ska sitta då, Holmgren som kommentator, jag ska vara sitta... Det är mål! Ja, det är gurgel. Man hör alltid hans liksom, röst, ja, i huvudet. Bara röst, ja. Då vaknar man till. Det är bra för mig när jag sitter bredvid, då vaknar jag också till ibland. Ja. Nej, men man får en annan, man kan ju sitta och titta lite bredare från den platsen vi har då. Man ska se lite vad som händer nere i båset. Därför jag ska ju plocka upp förhoppningsvis intressanta detaljer som expert, och när du är på plats då har man större möjligheten att bara följa, om man säger, det kameran ser. Så att för mig hoppas jag att ibland att det hörs att vi är på plats, och att den, inte bara inlevelsen, men att detaljerna vi uppfattar är enklare att göra live. Mm. Men du har ju, ja, du pratar om inlevelsen och sådär, och NHL får ju ibland kritik från Sverige att man är lite för kommersiella, och Sverige liksom försvarar ju sin supporterkultur. Hur var egentligen liksom trycket i Globen igår? Ja, men det var bra, men man får lära sig en annan supporterkultur. Och, jag var förvånad igår, jag hörde mer engelska runt omkring på läktaren än vad jag hörde svenska. Så att det är många tillresta fans då som är, jag tror en hel del europeiska fans också. För det finns ju tyska spelare i båda lagen, och folk som tycker att det är avståndsmässigt, resmässigt... ja, passar bra att åka upp till Stockholm än att korsa Atlanten. Mm. Valuteffekten. Valutaeffekter, ja, med dollar, euro, absolut. Ja. Det spelar säkert in också. Ja. Får jag ställa en jättedum fråga? Efter Stockholmsmatchen här, åker de tillbaka till Nordamerika då, eller ska de göra de ytterligare stopp i Europa? Nej, det är tillbaka till Nordamerika, och där var NHL var tydliga med att då finns det tid för återhämtning med tidsskillnaden innan de kommer spela nästa tävlingsmatch då i Nordamerika. För jag får upp känslan av att alla tycker att det är gött att komma hit också, inte bara de som tittar på, utan även spelarna. Svenskarna förstås tycker att det är mysigt att komma till Stockholm. Jag hörde att Detroit hade varit på Storhov här om kvällen, beställt in 22 eller 25 toast Skagen och sen 25 antikott. Lucas Raymond stod för notan tydligen. Bra beställning. Så att de är väl ute och vimlar lite också i nattlivet kanske. Ja, jag säger så här, jag hoppas det. För att det handlar mycket om att få ihop den här gruppen, och vi pratar väldigt mycket om det, och jag hörde det senast igår när man frågar dem. Det var många spelare igår som har vunnit med Niklas Lidström som då släppte pucken innan match och delade ut pris till matchens lirare. Att få ihop den här gruppen, det är någonting
ska du vinna så måste du lyckas med det, och jag tror man ska, såna här resor, såna här tillfällen är en möjlighet att göra det, att även för de här, jag brukar alltid säga till amerikanerna och kanadensare, de sa alltid, ja, hur är det over there? Och jag sa, men jag är ju faktiskt från Sverige, det är ett land i Europa, aha, så att det är bra, kanske de får lite utbildning här också när de kommer över och upptäcker inte bara nattlivet, men ja, för de blir ju nu Stockholm och de saker som finns här, så att bra möjlighet för dem. Jag pratade med en kompis som hade snackat med någon NHL-representant i samband med ett jobb för några år sedan, så han frågade sig, vad är det bästa med att jobba med NHL som du gör? Så tänkte hon efter några tjejer som bara, must be the European trips. Då var det som var liksom, ja, vad är det som är så häftigt med att komma till Stockholm? Så bo på Grand. Och det kan jag förstå. Ja. Jag vill också flyga business till Stockholm och ta in på Grand och inte behöva använda kreditkortet en hel vecka. Nej, man bakar med. Ja, helt bakar med. Ja. Ja. Men jag har alltid tänkt, alltså, de landar ju inte för så många dagar sedan. Tidsskillnaden, hur snabbt liksom, kommer man in i det? Ja, men det vet ju alla som har åkt över, att det tar ju ett par dagar, men samtidigt så är man ju här bara för att spela hockey och leverera på isen. Mm. Så att du får dina timmar sömn, även om det inte är när du vill ha dem. Och återhämtning, ät bra. Och så ska du bara egentligen, det ska inte vara några problem, för det ska inte påverka spelet på isen, tycker jag, i huvud taget. Utan den här resan hit, många som upplever tuffare än tillbaka till Nordamerika. Man kan måste ju en vecka nästan om man kommer. Ja, och jag brukar säga, om man är då, om man sitter och känner efter, så brukar man måste. Och därför rekommenderar även någon som inte håller på med någon idrott egentligen. Men ut och rör det fysiskt när man gör den här med tidsskillnaden, och ät ordentligt och försök aldrig sova igen. Eller börja tajma in, utan är du trött, lägg då vila en liten stund och rör på det, så går det ofta snabbare. Vi ska återkomma till NHL i Stockholm lite senare i programmet, och nu ska vi fortsätta kanske prata om lite prestation och så vidare när vi går in på din karriär. Och seniorkarriären började ju i AIK tillsammans med många namnkunniga personer, men framförallt då kanske Börje Salming. Mm. Hur mycket betydde den relationen med dig och liksom att få spela med honom i 2 år för att du sen tog steget över till NHL som 21-åring? Ja, drömmen började med en av de spelarna för mig som väckte drömmen att NHL finns. Det är möjligt, och på det sättet han spelade hockey tilltalade mig väldigt mycket som ung då. Och att som 19-åring, när man är i den där åldern när man ska agera väldigt coolt och så här, att komma till AIK, eller jag var i AIK som junior, blev utlånad ett år till Mora, tillbaka till AIK, då var Börje Salming där, 41 år, jag var 19, och det var ju egentligen, ja, det är ju perfekt situation för en ung spelare, för att utöver det han gjorde hockeymässigt på isen, så är det ju var en ledare i omklädningsrummet, och faktiskt, när vi var inne på det tidigare, när Leif pratade om en ledare utanför, han var noggrann med att alltid inkludera hela gruppen, vad man gjorde, och ville att alla skulle delta i de här, kallar aktiviteterna utanför, för att han på tidigt, eller för mig tidigt sa, för honom, han visste att det här att igen få ihop den här gruppen, att vi gör saker tillsammans, är så viktigt om vi ska ha framgång på isen, så att börja betyder mycket för mig när jag kom så ung till AIK. Mm. Det sägs ju att när han skulle flytta hem till AIK att han ringde till kansliet och bad om en lagbild, va? Och så var det någon som undrade, vad ska du med det till? Nej, han skulle läsa alla namn på alla spelare innan han kom. Mm. Ni säger mycket om honom som person. Absolut, det är att man ska uppmärksamma alla. Utan, han kanske kunde innan ett par namn, och då blir det ofta på toppspelarna, med att känna igen alla när du kommer in i omklädningsrummet, att Börje Salming ska kunna ditt namn, det betyder väldigt mycket, och framförallt som ung spelare, om han vet att jaha, vem jag är, då går man lite rakare i ryggen. Mm. Ja, du fick ju många fina värden med dig, låter det som, när du sen flög över till NHL och spelade med New York Rangers med då svenskhatande Mike Keenan som coach i New York Rangers. Stämmer det? Nej, jag ska inte säga att svenskhatande, ska jag dra det så långt, människohatande. Nej, men han kom ju från Keenan, den gamla skolan, när det var nästan som en tränare rakt från militären. Det skulle styras med lite rädsla, du skulle alltid gå på tå, du skulle aldrig känna dig säker, och det var ju hans stil,
som tränare. Och han, jag ska inte säga att han var svenskhatare, men han gillade inte spelare som spelade mjukt. Det är ju deras ord, att det är soft player som inte vågar gå in i situationer. Det gillar han inte, och det var väl lite tidigt en del europeiska spelare som representerade det, men den bilden har ändrats radikalt. Mm. Det blev en del spel i AHL under tiden i Rangers. Mm. Hur hanterade du det, och hur gick det sen liksom att bygga vidare utifrån från den situationen? Jag visste väl förutsättningarna. Rangers var väldigt tydliga med mig när jag skrev på kontrakt och åkte över, att du är inte en NHL-spelare i våra ögon idag, utan du kommer spela i farmalaget. Rangers hade väldigt bra lag, väldigt bra backbesättning, så att jag visste förutsättningen att det skulle bli AHL-spel. Jag var ändå förvånad kanske att första året jag spelade 9 matcher i NHL, mer än vad jag trodde det skulle bli. Så att den här resan, den var jättenyttig för mig på grund av många unga spelare i Binghamton som de såg tidigt att Binghamton var ett utvecklingslag för deras NHL-lag, som idag är. Det är ju det de bara är till för. Men på den tiden fanns det ju mer att AHL hade... De var lite stoltare över sin egen liga, att det var viktigt att vinna där. Så man kombinerade också veteraner med då sina unga spelare. Så att den resan var otroligt viktig för mig för att lära mig den här nordamerikanska hockeyn. Och de var även tydliga med vilken roll de ville jag skulle ha där. Att, de sa att vi har Brian Leach och Sergei Zubov. Det är de backarna vi har som ska spela med pucken. Om du ska spela för oss, då vill vi att vi ska bli en defensiv back. Du ska tackla allt som rör sig. Där är din roll. Så att där var de också tydliga när man kom från Europa. Det hade då en, som många var och är även idag, lite mer allround. Jag spelade inte ett första powerplay i AIK, men jag spelade powerplay. Och man skulle vara mer kreativ med pucken än vad som förväntades av mig när jag var i Rangers. Mm, och det är ju alla hockeyspelare ganska överens om, att rolltydlighet är väldigt viktigt, men rollacceptans är ju lika viktigt. Kände du att du fullt ut kunde acceptera den rollen, och var det någonting du ville ha, eller... Jag tänkte då, om jag tänker tillbaka, ge mig vilken roll nu är så kommer jag acceptera den. För det, så stor var min vilja och min dröm att spela NHL. Så tala bara om vad jag ska göra, så gör jag det. Mm. Är inte det där mycket vanligare i Nordamerika än vad det är i Sverige? Roll, att du hamnar i en roll? Ja, jo, det är det. Och det kanske var ännu mer rollfördelning om vi går tillbaka 20 år när en fjärde kedja, det var en ren fysisk element lite ibland för att skrämma motståndaren. Idag har du andra förväntningar på din fjärde kedja. Men jag tror det är viktigt, oavsett vad man håller på med, att acceptera sin roll. Och sen får du få förklarat för varför du har den rollen, och att du själv åt andra hållet har önskemål om du vill utveckla rollen. Så att det finns ju många aspekter, men jag tror det är viktigt. Ska du ha framgång som grupp så måste du acceptera sin roll. Ja, jag tänker på Otto Blomsten. Han hade väl liknande roll som du, kan tänka mig. Ganska defensiv back och sådär. Han slog en sån fantastisk smörpass en gång till en spelare som blev fri och gjorde mål. Då kom coachen fram och sa till honom: snygg passning, Otto, men det gör du fan inte om. Det ingick som inte i rollen. Nej, det gick inte då. Nej, riktigt så. Jag tror, det har jag aldrig fått höra, men lite åt det hållet var det ju liksom, att gör det som är förväntat av dig så kommer du spela i den här ligan i många år. Mm. Var väl egentligen det budskapet jag fick. Rangers vann ju det året. Mm. 93-94, det är senaste gången de vann Stanley Cup. Var du med någonting på festligheterna efteråt? Ja, då blev vi faktiskt på vårkanten där. Då var ju det som de alltid kallade det här Black Aces, de här extra spelarna. Och där, om vi går från en ledare med Börje Salming i New York Rangers, och kapten där var Mark Messier, och det lite NHL var väl kaptenernas kapten som han kallats många gånger. Och där, det var samma, om man säger, med Mark Messier, det här att han var alltid fram och pratade med oss Black Aces, hur viktigt det var att vi var en del av gruppen, om det var restaurangbesök, vad vi än gjorde, att fick oss att känna att vi var en stor del. Och han sa det, att ska vi gå långt i slutspelet så kommer vi få skador, och då behövs ni, så liksom, förbereder som om att ni skulle spela varje match. Och
Det gjorde jag. Så att jag fick ta två isuppvärmningar under det slutspel, och det var faktiskt i finalen. Mm. Match 6 i Vancouver och match 7 i Madison Square Garden var jag isuppvärmning. Men efteråt sa jag det till många att det var tur att inte jag fick spela då. För jag har aldrig haft åkt så många varv på en isuppvärmning, så här lätt övertänd 21-åring. Så att, det var en skada på en av backarna, Kevin Lowe, som var tveksamt. Men han spelade både match 6 och 7, så det blev ingen slutspelshockey för mig, men två isuppvärmningar, det var så nära jag kom. Ja, men du har ju verkligen fått ha liksom bra kaptener då. Eller jag vet inte om Börje Salmen var kapten i AIK, men han var verkligen en ledare, och sen som Mark Messier då. Och sen blev det en resa till dig till Los Angeles Kings, och du var där över 10 säsonger och fick även vara kapten i 6 år. Mm. Hur var den tiden, och hur var det att vara en av få svenskar som har varit kapten i NHL? Det var en otrolig fin resa. Det var en lockout som skedde 95. Då blev det AHL-spel för mig med Rangers farmalag, och då spelade vi 12 matcher, framförallt 6 hemma, 6 borta mot det var New Jersey Devils farmalag som hette Albany River Rats. Tränare där då var gamla storbacken Larry Robinson, och sen fick han jobbet som huvudtränare i King. Så jag tror att det var en av anledningarna att jag blev tradad, eller var en del av traden. För när jag kom ner till Los Angeles och första mötet med Larry när jag blev tradad från Rangers, så sa han att i mina ögon så är du en del av vad vi försöker bygga här nere tillsammans med Rob Blake. Och för att höra det, då var jag väl 23-24 år, att de ville ha mig som en stomme i Kings. Alltså det är ju en dröm. Så att det blev en bra start på min tid i Los Angeles, och också en väldigt bra, fantastisk förebild och en av mina absolut bästa vänner med kaptenen Rob Blake. Där vi kamperade ihop, inte bara på isen utan när vi reste, bodde tillsammans under 5 års tid där. Mm, du var väl med när hans tröja hissades, va? I taket. Det kan jag säga, det är väl någonting av det finaste någon har gjort för mig någon gång. Och då, därför det var hans familj på isen, skulle hissa upp hans tröja i taket, och då sa han att det är en som jag vill ha bredvid mig som alltid har varit på min vänstersida. Och så fick jag komma upp, stå bredvid Rob och hans familj när hans tröja åkte upp i taket. Så att betydde ja, oerhört mycket för mig. Visst är Rob, han är väl ett högdjur i LA, i sens, han är väl GM idag? Eller? Han är sportchefen, GM för Kings idag, och jag pratar med honom, håller kontakten hela tiden och frågar alltid hur kan du fortsätta lägga all den här tiden? För att han lägger tid, precis som han förberedde sig som spelare, så gillar han att vara först nere på rinken på morgonen. Så han är väl där senast 7 på morgonen för att ha lite egen tid innan alla trillar in med möten, till att det är som matchdagar då, kanske hemma vid midnatt, 12:30. Mm. Om man har vunnit, går det bra, så kan det vara lite sån här krismöten med tränare och allt. Så att otroligt imponerad av den tiden han fortsätter att lägga på hockeyn. Mm. Har du inte fått några jobb erbjudande? Det har jag faktiskt fått från honom, och har artigt med sagt nej, inte, jag är inte där ännu riktigt. Och då har han sagt, senast sa han, jag kommer inte fråga någon mer. Om du är intresserad, hör av dig till mig. Stående? Nej, inte så. Jag vet inte. Men sa, nu senast sa han, då får du höra av dig så får vi se. Så jag vet inte om det är så stående längre när man har tackat nej flera gånger. Det kommer nog komma en fråga igen, skulle jag tro, med tanke på den relation. Men vi är inte riktigt klara med din karriär än, för du har också spelat 2 OS med Tre Kronor. Och vi har plockat fram en väldigt speciell match enligt vår åsikt då, från de 2 turneringarna. Det var från OS Salt Lake City då er premiärmatch mot Kanada. Ett Kanada som hade ett otroligt stjärnspäckat lag med bland annat Mario Lemieux som kapten. Vad minns du från den här matchen? Jag tror här har vi ju Kanadas lag till att börja med. Fan, det är bara... Och man har följt hockey länge och är ett fan, så då är det många av de här namnen du känner igen och imponeras av, för att det är otroligt namnkunnigt lag. Men det är nästan lite poppet där, och sen så kommer det ändå på slutet Lindros, Pronger, jag tänker att nu måste jag gå ner i kvalitet. Vilket jävla lag. Ja, vilket jäkla lag, det håller jag med om. Och vi hade ju även själva ett väldigt bra lag. Exakt. Och där är vi det. Ja, och när jag tittar på den här inför
den här matchen, så vi gick ju igenom den här laguppställningen också och tänkte så här, men det här blir en utmaning. Uh-huh. Men det här är nog den bästa matchen jag har spelat med Tre Kronor-lag när det gäller tempo, genomförande av matchen, spelet. Ni vinner med 5-2. Vi vinner med 5-2 mot det där laget. De hade ingen lösning på hur de skulle kunna knäcka oss. Därför vi hade tillräcklig grupp att du inte kunde fysiskt, om man säger, skrämma oss på det sättet. De hade inte att de kunde spela ut oss. De hade inte den individuella skickligheten att de kunde en mot en, om man säger, vinna den matchen. Så att det här matchen är speciell för mig, för det tror jag är den bästa matchen jag har varit med i med Tre Kronor. Mm. Det är den bästa matchen jag också har varit med om kring Tre Kronor. Ja. Lite bortglömt då att Sundin gjorde 9 poäng där, tror jag. Ja. Ja, och bortglömt också framförallt på grund av det snöpliga uttåget då, mot Lettland. Och det är väldigt synd med tanke på... Vitryssland. Ja, precis. Vitryssland, exakt. Och det är väldigt synd med tanke på... Ja, det är mer eller mindre en bragd att vinna mot ett sånt lag. Ja. Så där ska man inte täcka skor, som jag gör i alla fall. Så att ingen utbildningsvideo det där. Nej, ja, just det. Ja, men det måste varit häftigt att få vara med på isen i en sån match. Absolut, och samtidigt det man minns av den turneringen, det är ju vår match mot Vitryssland, så att då försvinner, tycker jag, lite av det vi gjorde mot Kanada försvinner ju. Men det här var en vecka mindre än en vecka senare ungefär. Ja, mindre än en vecka senare, men det... Hur många gånger hade du velat spela om den matchen? Varje morgon. Varje morgon, ja, så är det, men här ska vi säga... Ingen gång. Nej. Utan nej, det kan jag ju svara idag när man är gammal gubbe, om man säger. Men det var någonting jag lärde sig när man spelar i NHL med matcher som kommer återkommande, att det hjälper inte att sitta kvar och älta den här matchen, även om det var jag som gjorde det största misstaget igår, utan man måste bara, det här tråkiga svar, men nu har jag möjlighet att förändra till nästa match, och det var ju inte så man får se på det. Men det här för mig är ju den tuffaste att svälja med Tre Kronor. Det är ju förlusten mot Vitryssland. Den som blev ansiktet för den här matchen och är än idag, det är ju Tommy Salo. Ja, och det är det jag tycker är absolut det tråkigaste med hur man ser att hur en match i den här sporten, leken, allvaret påverkar en persons liv då, från att hans NHL-karriär till vad han fick utstå privat, och om man ser idag hur det har påverkat hans liv, det är ju sorgligt. Ja, det är väl en sån grej som NHL-alumni också, kan jag tänka mig, pratar om, med liksom medias bevakning och ibland ganska så skoningslösa bevakning utav spelare, hur man ska klara av att hantera det. För ja, man är ju bara människa liksom. Ja, förhoppningsvis så kan vi ju hjälpa nästa generation NHL-spelare att den här hjälpen finns tidigare, både när det här skedde och ännu mer innan dess, när man... Det skulle inte prata så mycket om det att få hjälp med en sån här situation, utan det var bara ett standardsvar, och det var ju det Tommy svarade efter turneringen också. Tänker du på det här insläppta målet? Nej, det har jag släppt, jag har gått vidare. Mm. Och det är lättare att svara så när någon ställer frågan, men vad som pågår mellan öronen in i ditt eget huvud är kanske något helt annat som man kan få hjälp med. Mm, så är det absolut. Men ska jag hoppa vidare då till säsongen 2004-2005, så var ju den lite annorlunda i NHL. Det blev lockout. Flera svenska stjärnor vände hem till elitserien. Vi hade Henrik Lundqvist och Daniel Alfredsson som vann SM-guld med Frölunda. Och Modo fick ju hem Peter Forsberg, Marcus Näslund och bröderna Sedin. Zetterberg spelade i Timrå och bröderna Hossa i Mora. Och du gjorde ju då ett litet annorlunda val. Mm. Du kom hem till AIK i division 1. Ja, för mig var det självklart när Anders Gossi ringde mig och frågade. Jag hade hoppats, det kändes dumt om jag skulle ringa upp och fråga, men Anders ringde och frågade, vad säger du om det här? Och jag sa, absolut, jag är på, det här vill jag verkligen göra. Och för mig var det ett litet sätt att, jag ska inte säga betala tillbaka, utan jag var lika glad att få dra på mig AIK-tröjan när jag kom tillbaka under den här lockouten som jag var när jag fick dra på mig för första gången när jag spelade i A-laget 91 med Börje Salming. Så att, egentligen ren ära att få representera klubben som har betytt så mycket för mig.
Vivo-reklam på axlarna, det är läckert. Hur många matcher blev det? Kom du liksom in i grundserien då? Eller vad? Nej, utan jag kom in i kvalserien direkt där. Lite räkmacka in i... Räkmacka rakt in i och... ett par matcher innan även en annan NHL-spelare med George Laroque då, som jag tror han spelade ett par matcher innan kvalserien. Mm, det är en riktig profil. Mm. Hur var hans mottagande i Sverige och AIK? Fantastiskt bra. Han älskade att vara här och ville hit för att spela hockey, att visa att han kunde göra något annat än att kasta handskarna, som var hans roll till vardags i NHL. Och det gjorde han verkligen. Ja, det är där riktigt gåsigt. Jag tänkte på en gammal, lite äldre kompis som är AIK. Han går på alla matcher och tycker att det är gött när de spelar så lågt ner i divisionerna som möjligt, för det är inte så mycket folk på Hovet. Han har kommit upp i den åldern. Men han, det är hans favoritspel. Han pratar alltid om... Laroque. Men du sa att han och liksom med det här med att bidra till en lagkänsla och sammanhållning, så sa du att lite kanske på skoj, eller jag vet inte, att hans favoritaffär i Stockholm var Buttricks. Ja, det var ingen skoj alls. Han var lika lycklig när han kom. Det kändes som han var där var och varannan dag. Så nu har jag varit på Buttricks. Och så hade han köpt några nya roliga saker och han älskade de här practical jokes med runt om omklädningsrum. Jag tror det betydde mycket en spelare, det han till vardags representerar, komma in till ett ganska ungt AIK inför en sån här kvalserie. Det kan vara kanske lite mer fysiskt spel. Att ha honom sittande där bredvid på bänken, det gav alla, man kanske sträckte på sig lite mer, vågade lite mer med en spelare som George Lewis. Jag ska inte glömma bort, jag tror han gjorde 8 mål i den där kvalserien och var en av de stora anledningarna till att gick tillbaka upp till Allsvenskan. Men vad tyckte han om liksom reglerna i Sverige att kasta handskar och gav matchstraff? Han tyckte det var jättebra. Därför han ville inte vara här för att sätta sig i respekt. Han ville vara här för att faktiskt få spela hockey och få visa, tror jag, folk runt omkring och publiken att jag kan göra mer. Därför han var också en väldigt snabb skridskåkare, rakt fram. Han var inte lika bra på de här kvicka svängarna, men jag tror han fick göra det. Så att han hade nog inga problem överhuvudtaget med de här reglerna vi har. Men man märkte av respekten bland övriga? Ja, men det gjorde man faktiskt. Så utöver att han då har den rollen, det är ju ingen liten person. Jag tror han spelade väl runt 112-114 kilo, så han var ju stor, stark och spelar ju också fysiskt, smällde på. Så att han gjorde mycket, mycket nytta för AIK. Jag tror du skulle få vad han tyckte om den svenska seriestrukturen. Jag hörde någon historia om att han ska ha gått in i omklädningsrummet hos motståndarna och bara ställt sig mitt i och glott ut dem allihopa. Utan att säga ett ord. Ja, jag kan inte bekräfta det, men det är ju risken när du har haft en sån där profil som han ändå var, att de här historierna, de blir fler och fler och större och större. Han hade ju ett par roliga saker med sådana incidenter. Han hade ju en kusin, så jag tror Luc Grandpierre, som spelade i Troja Ljungby. De var ju också i den här kvalserien där deras tränare, och det är också sådana här skrönor, har det hänt eller inte, så att vi behöver någon som kastar handskarna mot George Laroque, därför då får han ju 5 minuter och en matchstraff, därför då hade han gjort väldigt mycket mål. Vi tar bort han ur matchen, och då var vi nästan frågan så här, vem vill göra det här inne? Och där Luc Grandpierre, jag har aldrig sett så många titta rakt upp i taket. Och det skulle jag också göra om det var George Laroque, för att det han gjorde till vardags i NHL, det kunde han. Mm. Jag tänker det, att liksom gå in och stirra någon i ögonen i omklädningsrummet innan, det kanske är också ett sätt att slippa slåss på isen, att han använder liksom sitt rykte som tillräcklig liksom skrämseltaktik, och sen kanske inte behöver ens gå in i den här rollen som han har blivit tilldelad. Men det var väl en av frågorna, jag pratade med George innan han åkte över här, och han sa vad förväntas av med det här, och jag var väldigt tydlig, ingen som förväntar sig att du ska kasta några handskar. Så att, och det tror jag var också en av anledningarna att han åkte över, för att inte behöva göra det han gjorde till vardags senare. Men vet du hur han landade i AIK? Jag vet att jag pratade, jag tror egentligen, det här var en typ av spelare som säkert hade svårt att hitta någonstans att spela under en lockout. Som du sa, de andra lagen fylldes på av toppspelare, men
Jag tror han och hans agent själv var ute och fiskade och frågade vilka kan vara intresserade av att jag spelar för dem. Och AIK var ett av de lagen. Så jag pratade både med Anders Gossi om Larock, vad jag ansåg honom som spelare, och med George själv innan han bestämdes för att åka över. Och man sa, är det här, tycker du är en bra idé? Mm. Han fick ju lite ikonstatus ändå i AIK efter den här insatsen. Och jag kommer ihåg att jag har spelat AIK 9 säsonger, och när AIK fyllde 100 år 2021 så skickade han en videohälsning, och då vart alla AIK-sportsar väldigt glada. Fan, sugen man blev på en lockout-säsong. Ja, faktiskt. Du kom in så på redaktionen här på morgonen och stirrade ut alla. Ja, det är så jag brukar jobba, så jag känner igen mig absolut i det. Vi har faktiskt Thomas Ros med oss nu på länk från Ängelholm, där vi ska snacka ner matchen igår mellan Rögle och HV. God morgon, Thomas. God morgon, gänget. Allting bra med er? Ja, det är bra här. Ja, mycket bra. Ja, mysig stund. Verkligen. Ja, det var ju en målrik match igår. Rögle hämtade ju upp ett 2-4 eller ett 4-2 underläge och till 4-4 i slutperioden, och alla pratade om straffen som faktiskt inte godkändes där efteråt. En skottfint mer eller mindre underkändes. Vad har du att säga om det? Ja, från George Larac till Oliver Kaski. Ja, men det var ju en match som hade så många ansikten. HV gör en riktigt bra hockeymatch kanske i två perioder. Man ledde med 4-2 i den sista perioden och borde liksom ha tagit hem tre sjukt viktiga poäng mot Rögle. Man slarvar till det, blir 4-4, matchen går till straffar. Det är jättedålig is i Lindab Arena. Oliver Kaski åker fram och ska ju skjuta pucken, det är hur tydligt som helst. Men den dåliga isen gör ju att pucken studsar över bladet. Och målvakten ställs ju lite det, Petter Kvasa. Och då skjuter ju, då får ju Oliver liksom ett försök nummer två och skjuter in pucken. Och kollar man regelboken, det vart ju granskning på det här. Först så bedömde domaren att det var mål, och sen så gjorde man granskning och så tog man bort målet. Men kollar man regelboken så tycker jag det är ganska tydligt. Man har ett försök på sig när man lägger en straff. Man får inte skjuta på retur, eller man får inte skjuta på liksom en andra gång eller någonting. Så jag tycker att HVs reaktion, jag förstår HVs reaktion, för det var ju en så kallad sexpoängsmatch. Men Oliver har ju ett försök, strula till det. Och försöker liksom sätta andra chansen, och det är inte tillåtet straffar. Sen kanske man ska ändra det, att om det är liksom en miss så där, att man får en retur ska ju aldrig vara tillåtet på straff. Men om man missar, om man fibblar till det i själva dragningen, ja, då kanske man ska få liksom kunna rädda upp det i samma moment. Ja, jag kan hålla med om att det är tydligt att han försöker skjuta liksom utifrån bara vad man vet själv om att spela hockey. Samtidigt så kan han också hävda att det är en skottfint. Ska man diskvalificera alla typer av skottfinter i en straffläggning? För det blir ju till slut en bedömningsfråga. Det är ju det som blir jättesvårt, och det är ju det som kanske HV-spelarna lite efteråt försökte raljera lite över, att ja, men de hade säkert något sätt att ta sig in i Olivers huvud och hjärna, så att de märkte nog att han tänkte att det inte var en skottfint. För det är ju bara spelaren själv som har facit i det här läget. Det är ju ingen annan människa som kan avgöra om det är en kvalificerad skottfint. För det måste ju vara ett råfall om han gjorde den så snyggt. Eller om det bara var dålig is och att han försöker skjuta och att pucken, att det inte blir någon riktig träff på pucken. Och vi hade ju, då vann ju Rögle på straffar, och Joni Orcio fick matchstraff. Plockade du upp någonting mer från den händelsen? Var det efter straffläggningen det hände någonting? Han gjorde ju något hån där mot domarna. Jag tror han applåderade domarna. Om det var för att, och där kan man också fundera på, han kanske tyckte att domarna gjorde en 5+-insats. Det vet ju bara Joni själv. Eller så var det så här klassiskt att han hånade domarna, att jättebra jobbat ikväll, ni var så duktiga. Jag tror kanske att det sistnämnda är det som stämde mest. I övrigt så HV har lyft sig nog enormt, gör en riktigt bra match. De borde ha stängt den här matchen, man leder med 2-0, 3-1, 4-2. Man ska ju inte tappa två poäng som man gör den här matchen. Men det kommer bli race där nere. Oskarshamn tror jag vi kan säga hej då till. Men sedan kommer det bli supertajt bland annat i det här bottendramat SHL. Och Abols med två mål i Rögle, fått igång målskyttet lite mer. Han är väl högt upp i poängliga toppen. Hur såg deras offensiv ut med tanke på att vi har kritiserat den ganska mycket?
Ja, men den var ju nästan obefintlig i den första perioden. Jag tror de hade ett skott på mål. Det fanns inte. De var jättenervösa. Tränaren Abbott pratade om att vinna kamperna framför mål i den här matchen. Jag tror att de fyra, samtliga HV-mål gjordes i den så kallade farliga zonen precis vid Kvasa. Strålman fick ju gå liksom rakt in i Rögles försvar och liksom med flygandes, liksom liggandes i luften med en enhandsbacken, så styrde han ett mål eller drog in pucken i mål, och det ska ju inte funka 2023, han ska ju bara bort därifrån. Men en ganska fascinerande match att bevaka eftersom Rögle tar sig tillbaka i den här matchen kanske tre gånger. Jag tänkte på det liksom, att förvisso har kanske HV, det ser bättre ut på isen, men man har 17 blockade skott mot 9 i Rögle, och så släpper man ändå in liksom den här typen av mål trots att man liksom ser statistiken att man har relativt liksom bra försvarsspel. Kan du liksom lyfta någonting som verkligen inte ändå fungerar i HVs försvarsspel? De har ju en lång trend av sämre resultat, och jag tror att ett sånt lag, att det handlar mycket om det mentala, när man leder en match, det ser ut att gå bra, det rullar på. Och så går det emot. Man släpper upp 3-1 till 3-2. Man släpper upp 4-2 till 4-4. Jag tror att man blir jättenervös. Man axlarna åker upp, håller i klubban lite hårdare. Jag tror det handlar om just nu att man måste få vinna några matcher och få lugn och ro. Och lite, kanske lite stäm i laget. Det handlar om det. Mm. Vi tar oss vidare då, till Örebro som mötte Leksand igår, och Leksand tog en ny seger, femte raka. Vad tar du med dig från den matchen? Ja, nu var jag i Ängelholm och kollade på den här matchen. Jag har bara liksom följt den från distans och kollat lite highlights. Leksand är inne i en jättebra trend nu, fem raka segrar. Det var någon som skrev att det var en av Leksands längsta vinstsviter i högsta serien på jättelänge. Och Örebro också är ett så kallat spöklag för Leksand, så att Leksand åker ner dit och tar 3 poäng är ju jättestarkt, speciellt när storstjärnan då, han som ligger i rymdbyxor 2 timmar per dag, Mark Hrivík, inte kunde vara med. Utveckla det, rymdbyxor. Ja, men det får jag ju, jag ska inte sitta på de rymdbyxor, det får ju Notan eller någon annan som är kunde på det. Har du använt rymdbyxor, Notan? Det känns som att du ligger i rymdbyxor hela tiden. Nej, jag måste få lite förklara, men jag kan väl tänka mig att det är någonting som skapar lite tryck och på den skada han har. Så att jag har nog prövat, eller fått prövat, allting från att man har kört isvatten genom några såna här byxor till att det har varit värmebyxor till att de har blåst upp dem och tryck. Men jag vet inte, förhoppningsvis påskyndar det läkning, men... Ja, jag tror inte det är med läkningen att göra, Notan, utan jag tror att det är en grej som en del hockeyspelare gör hela tiden för att känna att liksom benen ska vara pigga och man ska vara studsig i kroppen. En del spelare är väl så, och fyll gärna in här Johanna och Mattias, att en del dricker ju liksom vatten från Colorado, en del håller på med jättemärkliga vitaminer och sådär. Och jag såg Andreas Turesson, var ju en hockeyspelare som också använde att han låg i sån här liksom någon typ av höghöjdstält nästan varje kväll för att liksom må bättre. Men det är ju vissa spelare som testar allting för att kunna bli någon millimeter bättre hela tiden. Spontant skulle jag säga att du, Notan, kanske känner att det är lite att dra det för långt. Ja, men jag kan säga att jag som yngre spelare så var det så här lite mer vidskeplig, och för mig funkar aldrig någonting om jag gjorde samma sak 2 matcher i rad matchen innan, så att jag gick åt andra håll. Jag slutade med all vidskeplighet, ingenting gjorde jag i slutet annat än om jag tog på mig utrustningen, så tror jag att jag gjorde höger före vänster, men det var väl mer av muskelminne än att det skulle bidra till någon framgång på isen. Men alla har ju sina egna sätt, och ja, jag har ju sett massor av vidskeplighet, hur det lindas klubbor, vilken turordning man ska gå i, allt har jag sett, tror jag, med färger på tröjor och otvättade strumpor. Allt. Thomas Roos är ju vidskeplig också. Han tar alltid med sig sin canvas-tavla och hänger upp på hotellrummet när han är ute och reser. Det är den där bakom. Den jag vet inte så mycket om man ska kolla. Det var, jag är ju i Ängelholm som sagt. Det är en sån här jättekonferens här. Så jag bor ute i någon, ska vi kalla det för en barack vid flygplatsen här. Ett sådär...
hotell som man hyr per vecka, känns det som. Jag är den enda som inte har varseljacka på mig på hotellet, om ni hänger med på det för klientel. Har du testat bulle med bulle? Vad sa jag för något? Bulle med bulle. Leif var ju i Ängelholm för några veckor sedan. Ja. Nej, jag har inte testat bulle med bulle. Har inte gjort. Det har varit några varmkorvar igår. Det var en ganska stressig arbetsdag igår. Ja, det kanske du ska vara glad för, i alla fall utifrån mitt eget perspektiv. Men du var inne på Rivik då, och han försvann på uppvärmningen till och med, så Leksand gick på 3 centrar. Rymdbyxorna verkar inte ha gett så mycket resultat. Har du någon status på honom? Vi får väl kolla upp det under dagen här. Rivik är också en spelare som jag tror känner efter ganska mycket. Det finns en del spelare sådana, så att är inte han helt pigg. Ja, men då kanske han liksom säger att jag hoppar idag. Det kan mycket väl vara så att han spelar på lördag borta mot HV71. Leksand har väl dessutom en ny ass-coach i båset. Prince, han var med igår va? Som jag har förstått det så var han med i alla fall. Lirar du med honom notan någon gång eller i AIK där? Nej, men jag känner ju igen honom som en gammal. Han har gjort många säsonger i AIK. Leksand, sjätte plats nu då. Hur långt kan det räcka? Ja du, den här årets serie, det känns som att man säger. Ja men det känns som att, topp 6 säger jag väl. Sen är den här serien bizarr. Det är inte många poäng som skiljer lag 2 till kanske lag 10 eller 11. Ja, här har vi serien framför oss då. Det är ju oerhört jämnt, så att vinner ett lag 3 raka matcher så är man ju liksom topp 4 i serien. Jag tror att om vi ska vara liksom seriösa så får vi nog vänta till efter jul och se vad det är för tendens, vilka lag som verkligen är topplag och vilka som är bottenlag. Det är nog en jättebra analys. Vi säger stort tack till dig Thomas och önskar dig en trevlig hemresa. Tack så mycket. Tack. Tack ska du ha, Tompa. Vi fortsätter med Växjös svängiga match borta mot Skellefteå. Den har du sett, Simon. Ja, det var väl Marcus Sylvegård show. Väl 3 hattrick under matchen och sen avgörande straff. Skytteliga ledare numera, Sylvegård. Jag gissar att han, NHL-tema, jag tror att han kommer att testa vingarna där borta kanske nästa säsong. Han känns som att han har ett steg till i sig. Otroligt bra tycker han här. Så att han blev hjälte, även fast Skellefteå gjorde en bra match. De sköt 40 skott eller något på en defensivt starka Växjö och kunde lika väl ha vunnit. Men Sylvegård var skillnaden. Och Växjö är ju fan tunga alltså. Men han hade väl kanske till och med läge att sticka inför den här säsongen, om jag har förstått till rätt. Säkert. Det vet du bättre än mig, men. Patrik Sylvegård. Alltid refererat till generationen ovanför. Ja. Men vilket lag han draftade av, är det någon som vet? Sånt har dålig koll. Ja. Nej, inte jag. Ingen aning. Är han draftade? Han kanske inte är det. Skulle kunna vara odraftad. I så fall har han ett helt smörgåsbord att ta del av. Ja, men jag ska inte, men jag tror han är draften. Ja, alla är draften nu för tiden. Vi har ju satt krisstämpel på nästan alla lag i SHL i år och nu är Växjö tillbaka i toppen igen då. Och Skellefteå har väl haft en lite tyngre period. Ja, det som var väldigt intressant med Skellefteå, de har ju bombat ut på sociala medier att det här var ju Andreas Jonssons premiärmatch. Han är ju tillbaka från några år utomlands, varit i NHL, skulle ju spelat igår. Tränat hela veckan, skulle in i första kedjan, smögde ut vid lunch i år att han är skadad. Men det verkar ändå inte ha varit någon publikeffekt. Det var 4-4 i Skellefteå bara. Men de hade marknadsfört det som hans debut. Stora återkomsten. Han har ju brorsan där också, Jonathan Jonsson. Han är skadad. Är han också skadad? Han är skadad. Alltså, det var bara en lätt känning tror jag, på Jonsson. Han har ju inte spelat sedan i mars. Tror jag, så att det är väl kanske ljumskar eller annat som stökar där. Jonas Jonsson är också. Återigen, hur refererar vi till generationen ovanför? Ja, det var väl farsan. Han körde upp trunken från Umeå, tror jag. Mm-hmm. Då har du kört den lilla snötten Umeå-Skellefteå en gång i E4. Jag åkte väl buss i våras under slutspelet med 15 kilo älgkött i bagaget. Mellan Umeå och Skellefteå? Ja. Lade på en extra timme med de 15. Det är lite skumpigt. Ja, det är ingen bra sträcka. Kanske Sveriges sämsta del av E4. Var det liksom, det var ju finalrepris då. Var det bra inramning och var det liksom bra hockey igår tycker du? Jo, men det, alltså inramningen är väl vad den var. Just Skellefteå har ju haft problem med,
publiksnittet. Det är man ju så, i Skellefteå är man ju så... Man är så vana med framgångar numera att man är väl först i en semi som man... Ja, lite så är det ju. Sen så tror jag inte att den finalen kanske lockar folk till ladan igen. För den var väl inte den festligaste man har sett. Och Växjö. Framförallt inte för Skellefteå som Växjö är väl inte kom någonstans. Nej. Vilka lag skulle du vilja ha i en final? Förutom Tingsryd. Känns som någonstans SM-finalen 96 hatar du inte. Nej, den är fin. Men om... Jag vet inte. Luleå. Timrå. Ja, det är passande för vi ska faktiskt gå vidare till den matchen igår. Ja, den såg du också. Ja, exakt. Det var ju Rona Luve på från Luleå. De sköt 17 skott, gjorde 5 mål på Timrå. Mm, de låg under med 2-0 också, va? Ja, Timrå helt överlägsna faktiskt första halvan av matchen innan Luleå vaknade. För Luleå var det ju viktigt att få igång sina stjärnor. Omark, 3 poäng. Han har ju gått ganska knackigt i höst. Och Pontus Andreasson, han har väl inte gjort mål sen du var 20 år eller på sig. Nej, men han har inte gjort mål på 13 matcher, Andreasson. Det måste känns väldigt skönt för honom. Det var viktigt. De fick igång sina stjärnor och gjorde 3 mål i powerplay. Så det var en sån där match när mycket, väldigt lite stämde, men de ändå hittade vägar att vinna. Ja. Timrå hittade vägar att förlora. Så. En bra citat från den. Och sen är också viktigt i powerplay och 5-5 hos Greklund som befäster sin egentligen skytteligaledning med 11 mål nu. Ja, som sagt, jag tror att Sylvegård gick om, eller så är de delade skytteligaledare, Eklind och Sylvegård. Men 11-12 mål på de båda. Oskar Eklind har ju lite från ingenstans blivit en otrolig succé. Hinner du följa SHL och Allsvenskan någonting? Nej, jag följer, men framförallt Allsvenskan, för intresset ligger ju med hur det går för AIK där. Men ja, jag håller tabellställningen, men det blir inte... Har du... Det här gillar vi ju verkligen. Det är ju en sexserie SHL. Ja, men AIK 3 nu då, på 28 poäng. Det var ett tag sedan vi fick se dem där uppe. Och jag... Det är det här gamla tråkiga, men de har ju fått ordning på försvarsspelet. Och det finns sån trygghet när du spelar hockey. Om du litar på det du gör defensivt, då flyter du på. Då börjar ju offensiven se riktigt rolig ut. Och man börjar spela lite mer med pucken. Och det tycker jag AIK har gjort väldigt bra. Och förtjänar att ligga där. Men precis som med SHL, åker du på ett par, 3-4 matcher i rad, då halkar du snabbt neråt där. Och på AIK så är det så här att jag är lite så här, kör på nu i höst. Och då menar jag, inte matcherna ska du köra på alltid, men träna på bra så att man verkligen kan toppa den här formen. Inte i januari utan februari, mars där, när man vill vara som bäst. Men det är många lag i den här serien som har höga ambitioner det här året. Det elitserien ser ut som. Ja, men precis. Lilla elitserien. Ja, men precis. Björklöven toppar med Brynäs Hackehäl. Och igår, eller i onsdags, hade vi ju en liten skräll som glädjer dig, Marcus. Ja, Tingsryd vann ju borta mot Brynäs med 2-0. Lite skräll. Kanske ändå inte. Hittar sätt att förlora där också, kanske. Jag såg inte matchen. Jag noterade resultatet och då började jag kontakta alla mina TAIF-kamrater. Jag hade fullt upp med det. Sen så kom ju nyheten om att de eventuellt riskerade att förlora matchen på grund av den här fadäsen. Ja, jag var tvungen att ta en vända till med alla mina TAIF-kamrater och blöta det lite. Ja. Fadäsen var ju Pontus Netterberg då, som spelade matchen men som inte stod uppskriven i laguppställningen. Det ryktas nu om att Brynäs inte kommer att anmäla det här, men de riskerar ju att bli av med segern. Men kanske inte en jättestor risk. Nej, jag tror inte det verkar som att det är så, tack och lov. Det vore ju tråkigt när man väl tar en skalp så kan man få behålla den. Det händer inte så ofta längre. Nej, men det är väl det där med att Netterberg har ju varit registrerad och spelat matcher tidigare. Så att det är väl inte helt klart heller vem som har gjort misstaget här. Eller? Det snackas också om att Svehockey låg ner. Svensk byråkrati. Laguppställningarna får dubbelkolla den ordentligt och sådär. Teorierna går varma i Tingsryd. Det har hamnat lite
vakuum på något vis, eftersom förbundet säger att vi ska inte ta upp det. Det är upp till Brynäs som de vill anmäla, och då tycker Brynäs att vad fan, det är väl inte upp till oss, utan det är väl upp till förbundet att reda ut sin sörja själva, ungefär så. Så där är vi. Flyger de under radarn lite. Och där får du gärna stanna. Ja. När du säger att du kontaktar dina Tingsryds kompisar, kan du liksom lägga ut det lite grann? Vad liksom, nivån av hets? Nej, absolut ingenting. Jag hade messat med min gamla far som har följt Tingsryd sedan 60-talet. Mm. På dagen så skrev jag lite ironiskt till honom så här: krossar vi Brynäs ikväll? Så svarade han bara, nej, det gör vi nog inte. Det blir nog bara en uddamålsseger. Och det hade vi väldigt roligt åt efteråt när de sen gick och vann. Det var ingen som trodde. Men det är ganska lugnt. Jag är ju neutral och objektiv och sådär i min roll. Så. Du, dina ord säger en sak, ditt ansikte säger ett annat. Ja, nej. Jag är också... det är ganska ofarliga Tingsryd. Ja. Björklöven slog ju också Djurgården med 2-1 i sadden. Djurgården som kanske studsade tillbaks lite spelmässigt efter en väldigt stormig period med tränarbyte och ja, inte alla stjärnor är borta kanske, men i alla fall hälften. Har någon av er sett matchen? Ja, tyvärr såg jag inte just den matchen, men jag, som jag förstått det så såg det bättre ut, och de har väl bestämt sig för att köra vidare på Holmqvist i båset ett tag efter Garpen, och det kanske är klokt. Ja, jag har förstått det som att han är väldigt uppskattad från juniortiden, så utav de yngre spelarna i Djurgårdens SHL eller i allsvenska laget så är han ju väldigt uppskattad. Finns det ändå inget superhett på marknaden, så kanske en sån som, det kan vara en bra intern lösning som man kallar det. Och spelmässigt ska det ha sett okej ut. Vi får se då. De har ju gjort bra matcher mot bra lag förut. Det är Kalmar borta och Tingsryd och sådär. Där brukar de ju inte tycka det är lika roligt att vara med. Nej, alltså om man vill vara riktigt stöd i huvudet så här på fredag morgonen, så kan man ju spekulera kring om nu Brynäs så här faktiskt anmälde den här fadäsen mot Tingsryd och lyckas vinna den där matchen i domstol. Då skulle det i slutändan kunna, nu spekulerar vi ju, betyder att de kanske vinner serien och får den här avgörande matchen på hemmaplan och sådär. Då är det ju kanske, det är ju en fem... Nej, du ska inte väcka mig. Nej, men du är inte fel. Varje poäng är... Jag tänkte faktiskt precis när du tog upp ämnet, så tänkte jag också, tänk om det står sista omgången, och så då blir nästa fråga uppe i Gävle, att vem är ansvarig för att inte anmäla det här, för att det här är vårt. Det skulle ju också kunna vara tvärtom, så att säga, att Björklöven förlorade den sjunde avgörande på hemmaplan på grund av att Brynäs skulle få 3 poäng som de egentligen inte förtjänar, för Nätterberg har ju spelat för laget några matcher tidigare och sådär. Många spekulativa scenarion. Ja. I andra aspekter kan det vara att Tingsryd håller sig kvar med 3 pinnar. De är ju 7. Herregud, de är på säker mark. Det är snarare topp 4 nu vi tar sikte på. Ja, nej, men vi ska ta oss vidare då. Vi snackade om AIKs 5 raka vinster och du följer dem lite närmare, och att de har sett bättre ut i åren på många år. Däremot så har vi både Djurgården, AIK, SSK i Hockeyallsvenskan, Huddinge och Hammarby division 1 respektive division 2. Så Stockholms hockeyn nu ser väldigt annorlunda ut än vad det gjorde när du spelade i AIK. Vad beror det på att Stockholms hockeyn är på dekis? Ja, vi kommer nog dra över tiden. Ja, på seniorhockeyn skulle jag säga, och då juniorhockeyn, framförallt J20 men J18 också, att det här har vi sett i många år vad som sker i Stockholmshockeyn. Nu vann ju Stockholm Norra TV-pucken igen, och det är ju bara att veta att här finns det största underlaget i hela Sverige. Det finns i Stockholm med omnejd, där vi får fram mycket duktiga hockeyspelare. Sen är det ju då, kommer upp till junioråldern som leder fram till seniorhockeyn, och då är det en hockeyutbildning. Därför då kommer du upp i den här åldern när du väljer hockeyn och satsar hårt på den, och då styrs allting, om man säger skolgång, hockeygymnasium. Och i Stockholm, det är bara att erkänna, vi har inte alternativ som matchar vad som finns ute i landet när det gäller kvaliteten och ekonomin kring det. Vi pratar alltid om den här gyllene triangeln för idrottsmän, idrottskvinnor, när man ska göra en satsning med boende, träningsanläggningen och sen då så länge i skolan med utbildning, att man har den närheten och att det finns... Ja,
ekonomin för de som erbjuder att kunna driva det på det sättet. Och då vet du bara med att skaffa bostäder till de här ungdomarna i Stockholmsområdet. Intresset från kommun och Stockholms stad med alla andra satsningar. Vi ser ju på, om man säger mindre orter, hur kommunen också ser ett värde i vad det här laget representerar, och det är värt en del skattepengar att trycka in i de här verksamheterna som man inte gör i Stockholm. Ja, nej, men det är intressant. Jag tror också det har förändrats över 10-15 år, sättet man kanske uppvaktade de yngre spelarna. Det gjorde man inte på samma sätt för 15 år sedan kanske. Att Skellefteå var riktigt en 16-17-åring på samma sätt som de är och gör idag. Nej, absolut är det så. Och som du säger, fin lägenhet i Umeå eller i Skellefteå eller i Växjö, och fina faciliteter, bra träningsmöjligheter och sådär. Medan du i Stockholm måste konka på en tunnelbana. Och... Ja, det är ju närhetsprincipen var det ju när jag växte upp, och idag är det ju utöver boende, men man visar vilken, framförallt träningsanläggningar. Mm. Vad är det för någon hockeyutbildning? Och här åker ju då de här ungdomarna tillsammans med föräldrar eller föräldrar och tittar på vad ges den bästa möjligheten, tror vi, i de här områdena. Och det kan vi inte erbjuda i Stockholmsområdet idag. Nej, vi slåss ju också mycket mot andra sporter. Det finns ju fler liksom föreningar och idrotter överlag i Stockholm, så liksom är alternativet att vi inser att hockeyn kanske inte tyvärr är lika viktig sett över liksom alla sporter längre i Stockholm, och liksom överlåta det till landsbygden på något sätt för att sprida talanger, eller ska AIK och Djurgården liksom försöka gå i bräschen för att återetablera som storklubbar? Ja, jättesvår fråga, men här också, vi konkurrerar ju inte bara med andra sporter. Vi kan säga, vad lägger man nöjeskronan på i Stockholm? Vad är det därför vi konkurrerar ju med andra sporter, men det är ju utbud när det gäller då teater, bio, restauranger. Så jag säger, om du sitter med din tusenlapp på fickan en helg i Stockholm, var lägger du den någonstans? Vad är det som attraherar? Är det att åka ut då till Avicii Arena, Hovet? Och för AIK och Djurgården idag så är det ju Hovet som gäller. Är det det? Konkurrerar vi? Är vi konkurrenskraftiga i Stockholms hockeyn som underhållare med vad vi erbjuder ut? Och där är ju nästa fråga också. Mitt svar är nej, det är vi ju inte med de faciliteterna som finns där ute idag tillsammans med produkten på isen. Mm. Det är ett ämne man skulle kunna prata väldigt länge om, och vi har ju faktiskt en typ av underhållning här i Stockholm, och det är ju NHL. Och vi ska faktiskt gå vidare till... Tror du menar podden här? Ja, den är ju den självklara delen, såklart. Men vi har ju en väldigt häftig match som väntar ikväll, och du ska jobba, tänker jag mig, Toronto-Detroit. Vad har du att säga om den matchen? Ja, men det är så mycket. Detroit som är ett väldigt populärt NHL-lag i Sverige, så att det såg vi redan matchen igår mot Ottawa, hur mycket fans de har på läktaren som gör en speciell inramning. Sen har vi ju Toronto, med ett av de mest anrika lagen i NHL med de profiler vi både haft. Jag tänker Börje Salming, Mats Sundin, och nu en spelare i Toronto, svensk spelare som har gjort poäng i varenda match sen säsongen börjar, William Nylander, som i mina ögon är deras viktigaste spelare just nu. Så att allt det här bygger upp till en härlig match här ikväll. Vad säger du om det, Leifby? Är William Nylander den största stjärnan just nu? Jag sa viktigaste spelaren. Ja, det är sant. Ja, det kanske han är då, tillsammans med Marner, Elias, eller? Ja, du tänker svenska. Ja, det får du säga, nya Lucas Raymond. Är det där, eller? Jag har Raymond den Erik Karlsson, Micke Hedman, stjärnfaktorn som Nylander. Inte ännu, utan på god väg dit, men vi har ju, man får ju nästan dela upp den. Erik Karlsson, Hedman, Mika Zibanejad, Forsberg, alltså vi har ju olika lite. Men William, just nu är han uppe där, tycker jag, tillsammans med Elias Pettersson, och absolut en av våra största stjärnor ännu. Nu försökte jag kolla upp när de vann Stanley Cup senast, det var fruktansvärt länge sedan. Det är ju ett av idrottsvärldens märkligaste fenomen där, att trots det där intresset, trots alla tusentals miljoner dollar de har att röra sig med, så går det liksom inte. 67, det är samma år vi bytte högertrafik då. Ja, och det är ju fascinerande någonstans. Att det är svårt att vinna Stanley Cup, men för Toronto så är det
ännu lite svårare på något vis. Det var ju med Rangers 94, varenda byggnad när vi var på borta, då sjöng de 1940, varenda motstånd. Ja. Då var det 1940 var ju då senast man vann med New York Rangers, och de där pratade om den förbannelsen som vilade med Rangers hockey tills man vann då 94. Men Toronto, de gick väl, de har väl alltid åkt ut i första rundan sista, jag vet inte hur många år, men gick vi till andra rundan i fjol. Sen var det väl, de festade väl oss lite där när de har gått vidare. Då känner man direkt, nu kommer det, nu barkar de direkt ut i andra rundan. Mycket riktigt. Mm. Är det det som är liksom, när man tar ett, man vill ta ett steg och sen en smäll och sen vidare. Jag tror att de kanske bröt en barriär i fjol, men att... Jag har ju sett alla varianter, som för några år sedan St. Louis då. De ligger typ sist i NHL i december, och sen hittar man bara en liten funk, kommer in i det. Och så går det hela vägen utan några förbannelser och sånt där. Men för Toronto så är det nästan som att hoppas att det är det. Att nu har de tagit ett steg och tar sig förbi första rundan. Men vad händer då om de då, efter som det ser ut nu, de är helt okej. Okay. Och så åker man första rundan igen. Är det ett steg tillbaka, eller lärde man sig någonting med den här gruppen sedan tidigare? Det här, precis som vi sitter så här sitter de varje morgon i varenda NHL-lag och försöker skruva om ända. Vad är rätta vägen? Ska vi ta in den här veteranen? Jag tänker på Nashville, att det är Ryan O'Reilly som då gjort alla rätt med när det gäller ledarskap och inställning, vunnit. Är det ledartypen? Då tänker man, det är nu det vänder för Nashville. Nu får de den här ingrediensen de har saknat. Och så, nu är de ju i botten av NHL här. Ja, är det ny? Vi behöver ung energi lite. Ja. Så att det här är det här. Det är nästan ibland singlar den där slanten, ser var den landar, vad man vill ha för dagen. Ja, det är intressant. Har man nog tittat, som jag kollar på Börje-serien här nu, den handlar ju väldigt mycket om ishockey såklart, men de här åren han gjorde i Toronto, det är 16 år och sådär, de hittar liksom inget sportsligt crescendo där för Börje i Toronto, för de går ju aldrig långt. Det sportsliga crescendot är ju Canada Cup-hyllningen 76 nästan där borta. Sen så hoppar man runt där lite under de där 16 säsongerna, men det finns ingen sportslig härlig upplevelse. Det blir ju skadorna de får fokusera på och börja som person och sådär. Och sen kan man ju kolla på så här Vegas. Har de varit i två finaler på tre år, eller? De är inte äldre än så. Nej. 2017 kommer ju. Ja, så att det måste vara oerhört frustrerande. Ja, väldigt frustrerande för dem är det ju, och ju mer, därför mycket av den här frustrationen läggs ju på nästa generation spelare som vet om den här, vad som finns. Och det vet vi alla att leverera, det gör man bäst när man är avslappnad, inte har pressen. Där får du ju med det. Den dagen du drar på dig där lönnlövströjan, då får du med den här pressen av där du kommer bli påpassad. Som jag brukar säga, den här hockeymarknaden som Vegas när det är ny. Det kan vara en väldigt bra miljö. Vad hade det här laget och spelarna att förlora de här? De skulle etablera en ny liksom den här nytt franchise i Vegas och verkligen lyckas med det, men de har också då haft en situation där de inte är särskilt pressade. Sen var det inte lite så här de oönskades revansch någonstans, de där, när de fick plocka spelare som då vissa andra inte ville ha. Ja, men lite så, men inte vill ha, utan här vet jag, det pratade, de får ju en lista med de får skydda visst antal spelare, och jag vet att det är åt andra hållet också, att man, det här är organisationer som har då sina 15 scouter, man har draftat spelare, haft spelarutveckling, de har av alla de man spelarutvecklar, så är det ju inte en stor procent som sen blir NHL-spelare in i organisationerna, och nu ska man förlora dem i en sån här expansion draft. Så att kanske lite som spelare att man kände sig den här, jag var inte värd mer än att de inte skyddar mig, men som organisation man har lagt så mycket tid och så ibland tror jag nästan känns det att nu får NHL, nu ska vi ha två nya lag,
nu får ni bara skydda ett visst antal. Så att, jag tror kanske spelarna kände så mycket mer än de organisationerna som fick släppa spelarna. Mm, det är svårt att hålla det här perspektivet av att alltid vara närvarande i matchen, vad som händer på isen och precis där, samtidigt som man vet att det finns en större resa och plan för mig som spelare och oss som organisation. Men om vi kikar på ikväll då, har vi några slutgiltiga tippningar från samtliga i studion? Tippningar? Läpp. Fingra slant. Ja, nej. Det har jag inte. Dra till med någonting va? Nej, men jag ser ju väldigt sällan NHL-hockey. Jag har inte plats för det riktigt i mitt liv. Men en sak som skulle kunna få mig att sitta uppe om nätterna till våren, det är ju om Toronto skulle gå långt. Då skulle jag fan sitta uppe. Mm. Så jag hoppas att Toronto vinner ikväll. Jag tänker att de går all in ikväll, slår ett draget, så är de ju lediga imorgon va? Så då kanske det blir någon, precis, då kanske det blir en liten fest ikväll. Du skulle gå så, nej, imorgon ska jag gå kolla. Då kanske de får ledigt om de ikväll. Ja, exakt. Och så kanske lite tyngre på söndag. Så att jag tror att de liksom ser till att vinna då. Mm. 4-2. Så... Jag tror på Detroit. Jag gillar vad de hur det såg ut igår för dem. För att de hade mycket mer puck. Det var fin fart i deras spel. Så att jag tror att Detroit vinner kvällens match efter en riktigt sur förlust för dem i overtime igår. Mm. Övriga matcher i helgen då har vi Ottawa, Minnesota lördag och Toronto och Minnesota på söndag. Vi har faktiskt kommit till programmets slut, så jag vill tacka er alla för att ni kom hit idag. Speciellt tack till dig. Lycka tack till under helgens matcher och tack för att ni har varit med oss och tittat och lyssnat idag. Programmet presenteras av Hypers Sportsbook. Hyper.com.